presentera Linnea som kommer att berätta lite grann vem hon är. Och vi pratade med att vi träffades första gången för 5 år sedan. Så var du på en föreläsning som jag hade. Och sen har vi liksom hängt på nätet. Mm. Och du har blivit kompis med din syster. Just det, jag blev kompis med din syster. Och sen så är du här i Åbo, det är helt fantastiskt. Ja. Jättekul. Och du gör ju så spännande saker. Vad är det du håller på med? Mest coaching, specifikt dating coaching. Så jag coachar singlar, högpresterande singelkvinnor som har fastnat i sitt dejtande. Det är i alla fall den uttalade problematiken. Sen ligger det ju massa annat bakom, men det är liksom smärtpunkten som får saker att börja hända. Mm. Så häftigt, verkligen. Men det är ju ofta så att det ligger någonting på ytan och sen finns det någonting annat under. Ja, precis. Det är ju aldrig det som ser ut att vara problemet som egentligen är problemet. Men man får börja där. Mm. Men sen lever du så här också, för hur länge har du varit här? Jag har varit här i snart 2,5 månader. Och har smygit mig in i det digitala nomadlivet och börjat med liksom så här Facebookgrupper och kollat på alla andra vad man skulle kunna. Och så har jag åkt iväg 3 veckor här och 3 veckor där. Men det här är den första längre perioden som jag är borta. Mm. Det är ju fantastiskt, jag älskar det. Mm. Vad tycker du om Åbo då? Det är härligt. När jag var här första veckan också och i början av resan, och då saknade jag havet som vi pratade om innan. Mm. Men sen fick jag några veckor av öhoppande och lite dykning och bara titta på solnedgångar och lyssna på vågor. Och så nu känns det fint att vara tillbaka här. Mm. Vad tänker du nu då? Nu ska du åka tillbaka till Sverige. Ja, ska jag. Ta hand om henne när hon kommer. Och det kommer bli bra. Men jag kommer ganska omgående börja planera hur jag kommer iväg igen och hur jag kan leva så här i större utsträckning. Mm. För att det här känns rätt och viktigt och bra och inspirerande och som mycket bättre alternativ än att åka tunnelbana och skotta snö. Och hur kommer du livnära dig då? Det tänker ju folk direkt liksom. Hur kan man ens göra så? Ja, dels går det ju att coacha över nätet. Så jag coachar hela tiden jag har varit här. Jag har en e-bok som jag säljer på nätet som också tickar in lite passiv inkomst. Det jag håller på med just nu här sista veckorna är att skapa onlinekurser så att fler kan få ta del av min kunskap utan att jag är där och pratar med dem. Mm. Så smart, så bra. Ja, för det är verkligen min målsättning att hjälpa fler genom att jobba mindre. Just det. Och hur vill du leva? Hur kommer du liksom, om vi ses om några år här, hur lever du då? Oj. I flöde. Jag försökte tänka ut något där, men nej, men det kan jag inte göra. Precis. Jag börjar väl mer och mer inse att det inte riktigt är upp till mig att sätta upp någon långsiktig plan. Utan att bara lyssna på de impulser som jag får. Mm. Det som inspirerar mig att faktiskt ta den inspirationen på allvar och liksom ta kontakt med den personen som lockar och åka till den platsen som verkar spännande. Och driva de projekt som känns inspirerande. Mm. Fantastiskt. Flödet, det är... That's the shit, sa du förut. That's the shit. Flödet, that's the shit. Mm. Tack.